Tjena YouTube, Sarkak här. Jag är tillbaka med del 3 av Alien Isolation. Och vi fortsätter. Jag undrar vad vi ska göra. Peter Scott, hack the elevator to Thieksens communications. Okej, ska vi... Ja, vi går ditåt. Okej, den är låst. Se vad som är här borta. Det är ett vent. Den ser ut som vi kan öppna. Den är. Okej. En terminal här. Det var den. Vi söker allting. Okej, max skräp. Så vi kan göra. Se till med kit, det kan alltid vara bra. Det kan i alla fall inte vara dåligt. Krota item. Okej, så. Ah, fuck. Va? Så. Åh, oh, jag klickar Q inte av. Wow. Så ja. Det var det här vi var innan. Nej, vad ska vi då? Ja, vi ska i detta rummet i fall. Nej, det är disable security lock där. Svansen. Så det ska börja redan. Lät mig in i ett vent. Och musiken. Ska vi hack the elevator? Ska vi till avvete? Vi kan ta sjukvård till en isvita där bort in. Ta väg. Han så bo ut där. Eller? Vi är där.
skador upp. Du inte ska zooma in som är ut. Legend. Mm, det är det. Switch floor. Okej, okay, så vi ska hit. Ja, vi ska upp dit igen, ja. Till lobbyn. Så att vi borde gå tillbaka då. Till trapporna. Antar jag. Oh. Kom till. Undrar de är kvar uppe. De är flyttade från innan. Okej. Okay. Hoppas inte han är uppe. Han är uppe. Jag vet inte. Låst upp. Åh, de dör. Vad gör den där? Åh, jag alien dödade dem. Åh, ska jag gå fram? Jag håller fortfarande på. Hallå? Alien? Alien? Åh, oh, där är han! Mm. Ah, jag gick in i ett vent. Fuck. Okej. Du håller fram. Jag tänker inte söka de andra kropparna för vågen. Vi bara ifrån och hittar save station. Okej. Klarar du? Katsin? Nej. Ska jag bara ladda? Oh my god. Så inte att han kommer börja vara. Alltså, vi måste undvika han nu också. Där var någon. Vad var det? Så var det någon som sprang där. Vad var det? Hallå? Jag hörde inte att den dörren öppnas eller stängas. Alltså, okej. Okay. Det var skriptet, du vet. Hallå? My name's Ripley, Amanda Ripley. I need your help. Please take a seat. Someone will be with you shortly. No wonder Seatson is losing the tech race. Okay. Han vill inte hjälpa oss. Det låter någonting vi kan göra. Den gröna lampan. Vi står power. Keycard. Nej, en torch. Finns det någonting här nere? Det inte är någonting. Vad står det? Covalent main trance. Nej, vi går till. Jag vet inte om det kommer gå och komma upp där borta så tar den här vägen. Ett keycard. Till robot. Can I help you? I need to get into comms control. It's urgent. That is a restricted area.
It's an emergency. Don't you realize what's going on? Apollo has the situation in hand. Your registration is almost complete. Forget it. I'll find my own way in. Mm, alltså skulle jag gärna vilja spara. Spara så att jag inte behöver göra om allting igen. Nej, vad är det där nere? Nej, okej. Vi kommer ändå inte in dit. Kommer ju sen förmodligen. Vi ser in. Motion tracker. Åh, nice. Oh, fast det är inte bra att hitta den. Det betyder att alien kommer börja komma på riktigt. Backspace. Ja, oh, space. Nej, kom igen. No problem. Inga problem. Ja, oh, det betyder att alien kan komma som vi kan se. Eller att vi måste snika eller sånt. Åh, oh, fuck. Så egentligen vill jag inte hitta den. Okej, vi kan göra till med kit. Okej, så. En terminal till. Så vi stoppar denna. Okej, jag fick error. Okej, shared. Okej, audio. Ja, det kommer lite snabbt då. Okej, door access. Så nu börjar dörren öppna. Så man kan öppna. Jag gillar inte att det så finns massa sådana hull to hide. Precis säkert att vi kommer att behöva gömma oss någonstans. Jag hör. Men det är safe station. Det är här nere. Vi ser det. Nej. Eller? Va? Mm. Okej, vi ser det uppe. Ja, det är jag. Nice. Okej, nu känner jag inte lika rädd att dö längre. För nu så nu vet jag att jag har saveat. Så att jag inte kommer börja om allting. Ändå, vänta, jag ska prova detta. Det är nöden. Jag hoppar ur. Om jag fortsätter hålla. Håll in nöden. Det slutar hålla. Du stannar där inne. Okej, så kan gå bak, fram. Men jag ska kolla sidan. Jag kan gå på denna. Om man går bak så kan se hela. Okej, sen klickar jag E så kommer jag till. Ska upp ner lite dörren. Okej, det är någon där borta. Ta bort den här. Scrap.
Ska se vad vi kan göra. Den till medkit. Kan inte vara fel. Vi har slut på bonding agents nu. Så vi kan börja leta upp det för att göra mer. Det är någon där. Flare. Noise maker. Se om vi kan göra sån. Jag hoppas att slippa för kampen. Chargeback. Får jag här? En låda, yippie! Scrap. Oh, bonding agent, nice. Kan jag ha med medkit? Vad var det borta? Är det sånt där? Ska gå hit först? Inte. Kan jag gå in hit? Oh, vänta. Vi har med denna. Okej, här kan vi. Oh, yes. Flashlight batteries, perfect. Finns det tre stycken sådana här, eller fyra stycken på sådana ställe? Känns det som onödigt. Let me in. I need to contact my ship. Jag kollar inte hit. Varför får inte gå in här? Åh, oh, keycard. There's gotta be another way inside. Om man inte får dra, ja, men kanske. Det ska vara det där väntet som är borta. Ska jag visa här innan? Jag ser ingenting. Let me pass. It's me, Hughes. Don't you recognize me? Listen to me. Cuts. We've got to reestablish long-range communications. You're becoming hysterical. Get back! I'm warning you! Tut! Gör! Va? För robotar gör så? Inte de goda? Och inte får skada människor? Där är jag. Good day. Good day. Bra dag. Ha en bra dag. Så är inga för sig, men nu. Vi tar väg. Jag hör den. Låt det är en gubbe. Okej, 1-0.
Okej, okay, kolla den här. Utility, inget i det. Okej, okay. Okay, den här videon börjar bli väldigt lång, så jag kommer vid nästa save-station så får vi stänga av. Fortsätta senare. Det ska vi ens detta hållet. Get out the end. Skulle vi försöka... Ja, oh, han kommer. Vänta. Okej, okay. Kameran är avstängd. Jag tror jag kommer härifrån också. Okej, okay. Sås inte. Ja, oh, här är det grann här. Sensor bonding agent, nice. Så nu kan vi gå runt dörren. Call elevator. Hello. Come on. Ja. Aldrig tar så lång tid i det här spelet, jag vet inte varför. Eller i alla fall att vi ska bli oroliga, bli upptäckta och sånt. Men ändå. Vänta hur länge som helst. Åh, oh, se, se. Okej, okay, så här. Okej, okay, så här slutar den här videon. Hoppas ni gillar den. Det var lite mer action här. Lite fick smyga omkring. Nästa del kommer förmodligen upp imorgon, tror jag. Om jag kan fortsätta så här. Så prenumerera. Om ni vill få alltså om ni vill veta. Det kommer upp på er YouTube-sida. Att jag har lagt ut videoklipp. Och det var allt för mig. Och vi ses i nästa. Hejdå.